tal om fängelse just så har det kommit rapport om att det nästan är fullt på landets fängelser. Politikerna har ju pratat rätt länge nu om stränga straff och det blir ju också stränga straff. Men har de glömt att det behövs fängelseplatser också då? Eller? Ja, det vet jag inte. Faktum är att fångtalen, de är mindre idag än de var för 30 år sedan, 20-30 år sedan. Då satte vi väsentligt fler på våra anstalter och häkten. Idag är det ungefär 4 000, det blir någon promille av landets befolkning som sitter där. Och så att det inte är särskilt mycket. Sverige har låga fångtal. Men sen när det här börjar sjunka igen från den här höjdpunkten som var kring 6 000, då, 50% över dagens nivå. Då stänger man många anstalter och det blir ont om platser och sådär. Och då upptäcker man det kanske lite sent när det börjar ta sig igen. Mm. Och därför ska man då inte bygga nya anstalter utan man ska bygga ut redan befintliga anstalter så man får fler platser. Mm. Ja, det behövs ju i dagens läge. Men hur mycket avskräcker fängelsestraff från brott? Ja, det är en bra fråga. Jag brukar, alltså det avskräcker sådana som egentligen inte behöver avskräckas, om ni förstår vad jag menar. Mm. Välanpassade människor som hamnar där, det blir chockartat för dem. Mm. Men de hade nog skött sig hyggligt ändå. De här som ständigt vandrar ut och in, där tycks avskräckningseffekten vara låg. Om du tar en person som vid 7 olika tillfällen har dömts till ett fängelsestraff, hur stor är då sannolikheten för att han, för det är nästan alltid en han, ska dömas till ett 8:e straff? Och den är ungefär 100%. Mm. Och detta talar då för att avskräckningseffekten i hans fall är obefintlig. Va? Mm. De som sitter på kåken, det består av två kategorier kan man säga. Dels sådana där som är ungefär likstora. Dels sådana där som alltid sitter där, va? Hela tiden, döms till nya påföljder. Och dels de där som hamnar där en gång och sen aldrig mer. Mm. Men kriminalvården flaggar ju för att man skulle kunna ha andra typer av straff. Alltså övervakning, samhällstjänst. Ja, det är inte bara kriminalvården utan det är både politiker och det rättsvårdande systemet. Det är förskräckligt dyrt. Va? Mm. Man brukar ibland sådana här som jag inte tycker, de tycker att anstalter är alldeles för bekväma och sådär. De får pålägg på smörgåsarna till frukost och sånt. Och det ska de ju inte ha. Va? Det ska helst vara vatten och bröd och vatten. Men grejen är ju den att, och så säger man att det som är att bo på ett vanligt hotell, det är ju inte det, va? För kostnadsbilden är en helt annan. Det är så där 10 gånger dyrare i snitt, va? Mm. Så du får hyra en svit på Grand Hotel i Stockholm för att komma upp till motsvarande dygnskostnad som du gör på en sån här säkerhetsanstalt. Va? Kommer du ihåg när det var sån här seglingsresor och sådär som var mycket liv om för 10-12 år sedan? Ja, det var en social vårdinsats. Ja. Ja, det blev ju också ett jävla liv om. Ja, vi ska hinna med ett ämne.